Hej och välkomna till nyheter på lätt svenska. Först en nyhet om skjutningar. De blir allt fler i områden där det bor många människor. På så sätt ökar risken för vanliga människor att vara med om en skjutning. År 2018 var det totalt 323 skjutningar i Sverige. Mer än hälften i ett område där många bor. Och två år senare, 2020, var det totala antalet skjutningar 376. Och 220 av dem i områden med mycket folk. Och bara fram till den sista augusti i år har det varit 141 skjutningar i den här typen av områden. Just nu pågår valet i Norge. Och idag blir det alltså klart om det blir en ny regering i landet. När man frågat människor före valet så skulle de allra flesta rösta på det socialdemokratiska Arbeiderpartiet. Om det blir deras partiledare Jonas Gahr Støre som blir ny statsminister i Norge får vi veta lite senare ikväll. Sedan ett år tillbaka finns det en lag i Sverige som ska skydda barn från att giftas bort eller misshandlas fysiskt genom att könsstympas. Lagen ska göra att barn stoppas från att resa utomlands. Men väldigt få barn har fått hjälp av lagen. Tusentals barn i Sverige lever med rädslan att giftas bort eller könsstympas. Och trots att lagen ska hjälpa barnen har endast 28 stycken flickor skyddats av ett förbud om att resa utomlands. Och det är långt färre än de som skulle behöva skyddas enligt organisationen Glöm aldrig Pela och Fadime. Och jag tänker att det är alldeles för lite. De senaste veckorna så har vi nästan dagligen fått in samtal som just handlar om bortförda flickor. Och vår uppfattning är att de här flickorna förs ut i landet på löpande band med myndigheternas vetskap tyvärr. Sara Bäckström är en av dem som har fått i uppdrag av regeringen att samla ihop information om den här lagen. Hon håller med om att utreseförbuden är för få, men att det är bättre än tidigare. Det som man kan säga är att 28 flickor som har beviljats utreseförbud är fler än noll som det var året innan. Så i den bemärkelsen så är det ju en framgång. Nu till Nordkorea där man i helgen gjort nya tester av de vapen som heter långdistansrobotar. Det är första gången på ett halvår som Nordkorea utför den här typen av tester. Experter menar att det här är ett hot mot länder som ligger nära Nordkorea. Nu till södra Spanien där det fortfarande brinner i en skog i bergen. Brandmän har fått hjälp av militär för att kunna släcka den stora branden. Det brinner ovanför Estepona i närheten av Marbella. Området är populärt bland turister. Ungefär 3000 människor har fått lämna sina hem sedan branden bröt ut i förra veckan. Igår var Zlatan Ibrahimovic tillbaka på fotbollsplanen igen. För 4 månader sedan skadade han knät men är nu redo för spel. Det var de italienska lagen Milan och Lazio som möttes och Zlatan hade bara varit på planen i några minuter när han höll sig framme och gjorde 2-0 för sitt Milan. Då är det dags att kika på vädret och imorgon blir det soligt på många håll i landet. Lite regn med friska vindar passerar österut över de norra delarna. Det var allt för idag. Se oss gärna imorgon igen.